Färtelefoner, färthelter, smartphones, iPad, iPod og flatskudjar. Ta gonger vi rukande fer vi tøknene som underhelter og opplyser okkon, vi samskifta vi hakrefer og større nærlega enn nærkrantig avur og møvelegane gjerast bæra flere. Men hvordan fåta vi okkon i meldrenon og hvordan fåta klassiske fjellmillane ser, nå tøknen vi en helt annar enn hon som hever dominera til senast og nokvo arene. Og til å tjekka som det har vi funnet Høgnar Rasmussen, Stjåre As Hansson og Byggva Dalsgård, Radjeva Sendstone. Velkommen til. Takk for det. Ganske to først, Høgne. Hva det beste vi at vi får allsamt skjøtere og snildere miler i okkar henter? Jeg må si for mot vi kommer at jeg har vært pura bitene og nødgjør takkene. Det har vi lykkes igjen enn for enden av forskningen tar jeg lykkes i blant slags av Apple Freak. Jeg har nok vært en av de aller første som har kjøpt seg og en iPad. Jeg er ufattelig glad for igjen, må jeg si. Jeg er nærmest forelsket. Ja, og Byggve, hva sier du? Så 4 månader i tanna du får ju ergång till den information du brukar för alla sen ja. Du får ta information du leva och när du leva na. Och liksom så ting som en iPad och ju till att to next door mån inte present helt typ jag där för kunna läsa to inte. Nu är det högt när för på sin iPad och vad helt om man är iPaden. Det är då jag fascinerande produkter det har säkert att det är säkert bra maten så vi brukar internetet och middagar som helt. Nu kände det hatt är ett nytt produkt men det är inte hatt alene för att bryta världen det är ju inte på. Men nu är det nytt tackna så släger är det näka som är chill vi att gånger kött för sig få nekvar nytt mer like iPad, iPhone och Facebook och smartphones allt det där. Tackna. Jeg har så øyelig riktig at jeg støv til om det er kjeilet eller godt. Altså, jeg må bare konstatere at det såles når vi er en flytelse. Altså, nå så nå er øyne av Milan tar blå færre og færre, og at, kan man si, vi kommer øyne til å gjøre større og større bruk av Milan som egentlig ikke er først. Så da først skal Milan få større kapping er det stand fra. Øyne på løsninger. Det er absolutt en utfordring for de lokale Milaner at de brøyder ikke mer. Byggve, hva skulle de som framleger Mila til for hokse om nå ta iPad og iPhone kommer? Ja, så det är tycker att det är en bröjting från att man huxar att sjönvarsberett, att utarspela andra, att blära tre att internet är fjärra. Jag tycker att middagen är så starkt att här förrän skulle huxa om att integrera ta framläsande där här va. Till dömes så jag vet att iPad, iPhone att tillsammans bara till för cirka 1% av nättrafiken i förrän försvära sig. Och nekras middagen är så mycket smartare det att det kan inte försvära sig framlägga till det. Man ska sjå några öliga också på brödingarna som färra komma och ta färra helt visst att komma. Berlingstiden till så säga att har Bönlös eller Lisbeth Knudsen säger Bönlös som mäter att iPaden och han ser tålen på hända om att han vill räddningen för av husna. Om hon har rätt ut här tog i visst det och till det som kanskje brøytes øysnusner i forløsere, nå det som vi bare kommer fra bei Sands og Sendstone, vi kommer fra en løsningervei til at løsninger blir faktisk interessantere i øysnusner til at de får større plass. Men det är viktigt att man huxar om att det här så köpa att det är en av voice som är den röda stora marsna och att en öl loyal till passa faktiskt så brukar det. Vi så just alltid det att 40% av folk låter ut att man gör och 30% låser blöjen i göra. Men hur ser vi till som skulle bruka det till att säga att det är så eller fast som brukar som inte Milan förhållsvis var. Kommer folk lucka som är igång till deras iPad, iPhone och allt det. Vuxen och otroligt stora det är. Men till stad vi kanske en stor passa faktiskt som inte för brukar det kanske det äldre som brukar det inte. Men alla unga som kommer till det och som vill ha det läsa till in. De brukar hesa Milan och brukar inte ta gamla Milan, ja. Ja, Byggve, kan du klara först Milan att fylla vis ner? Kappen är öliga stor och det man ser är det så inte Danmark men så det att Facebook och Google för stäv en öliga stor pasta omsättning någon innanför lösningar så ja. Tack nu då två blövet där, tematik och socialen. Fick förstand det heter kunde att fyra allt till. Detta känner vi då men kvar är det här och just när Nujaration Chaco. Jag vill säga att bäj blöjn är alla så helst försvinnande. Och innanför 20 år så ivist ju om det svarta sig blöjn i kiosken i behöv. Byggve, så det om 20 år så är så blöjn väck. Jag print i alla fall. Jag tycker vi att en jävla stor passa där med väg. Det tycker nöker nisch blå färdig det vill. Och kvar för det nästa 20 år tycker vi att blöck man vet att vi det var eldskröner som inte tar så produkt till sig. Låt den smalla globala marknaden som för det va. Så att det för allt vill jag vara folk som vill ha blä i handen.